lokala feststaden. Stad som exempelvis kan det vara i början på året. Men framförallt för sin fest som har då fungerat i ära av byggväggarna Sankt Bartolomé. Men däremot uppslutningen. Borgmästare Jordi Barret står upp i balkong och ska hålla en total befolkningen. Som vi ser ikväll, det är de lokala invånarna. Så det här finns några mer än jag själv. Och här har vi La Liga. Stadens egen